Vi måste se. Nu går jag med stativet som selfie-stick här. Ja, skitsamma. Hej! Kul att vi är igång. Idag är egentligen torsdag. Eller det är torsdag och det betyder att det är min träningsfria dag. Jag lägger alltid marken på fredagar så en dag och vila innan dess. Men min bror ringde och ville ha hit mig så jag tänkte att jag åker hit och kör lite ett extra pumppass. Jag känner mig, varför inte så att säga. Så jag och brorsan, han var lite kapsen på de utmaningar jag har gjort. Så jag tänkte jag får testa några nya utmaningar. Så jag slänger med kameran och filmar lite allt möjligt, tänkte jag. Jag såg jag borta nu att han hade börjat rigga ordning för lite axelpressar såg ut som. Och jag såg ju Svensson och det slog en med också. Så jag får testa det en gång till kanske så man kan förbättra. Jag kommer inte ens ihåg många gjorde nu sist. Men jag får kolla upp, ska se om man kan kanske förbättra lite grann. Jag tar ordning lite axelpressar. Jag får prova att värma upp lite innan jag testar igen. Får vi se vad det blir. Lite kan det vara? Jag ska fuska lite. Jag ska hålla svinbrett nu. Nu ska jag bara lägga mig bak och köra förkorta pressarna så att säga. Jag fuskar lite men hålla. Där. Det kommer nog bli jävligt lätt nu. Jag har kört typ 5 bänkpass om året. Och ett av dem var igår. Och idag ska jag nu då max repetera i axelpressar och sen i bänken. Men jag ska slå 40 har jag kommit fram till. Så 40 stycken måste jag slå på en minut. Har du hört det här legendariska ordspråket? När Johnny vänder på kepsen. Då... Vad händer då? Ja, fan vad långt vi tänkte mig. 40 stycken. Är du redo? Nej. Är du redo? Jag går ut med den. Då säger vi. Kör. Klara, färdiga, kör. Femton sekunder har gått. Trettio sekunder. Det var mycket gamla rekorder. 40 sekunder. 15 kvar. Vi får er direkt nu att nu kommer ni gnälla på vilken dålig kameravinkel. Men jag har ju med min domare där så han kommer säga att alla var godkända, helt solklara. Strick. Ja, utsträckta. Ja bra, 45 lätt. Och i och med att min bror då, Marcus, fick med mig på detta passet. Då måste ju såklart han vara med på filmen nu, såklart. Så nu ska han, har du något tidigare rekord har gjort? Nej. Han har aldrig gjort detta förut. Så är vi nytt. Vi är personbästa då för det då. Vi kör på. Klara, färdiga, kör! Strikt var det. Ja, strikt. Bra! Kom igen. Kom igen. Kom igen. 10 sekunder. Kör! Snyggt! 15 och gart. Vila lite. Strategiskt vila. Så 20 sekunder där. Vill du göra några till nu? Kom igen. 30 sekunder.
en till och sen vila lite. Åh, där då. 35. Kom igen. 40. 45. Kom igen nu. Bra, 47. 10 till. En sekund. Det är bra. Absolut ingen aning om hur många det är. Vet inte. Inte jag heller. 16 stycken. Och vet du vad jag ser som kommer nu? Det kommer en till som ska testa detta, tror jag. Han lyfter ju väl så fult som jag gjorde nu, varje gång. Så du ska vara... Vi har en utmaning till den här planen. Du ska köra axlar. Åh, oh, du ser stark ut idag. Du ser så stark ut idag. Marcus gjorde 23 stycken. 27 va? 27 var det. Oerhört. Han var han. På 26. 27. På 60 sekunder. Under hakan var det. Helvete, det gjorde. 17 gjorde jag, tror jag. 16 kanske det var förresten. Ja, men du kan börja med detta. Har du en linda där? Jag kan plåna mig, Andrew. Vad sa du? Jag går en minut. Ja. Jag tar en minut. Jag tycker det är fina blommor som fan. Det kom igen! Kom igen! 30 sekunder. Halvväg! 30, halvväg! Jag glömde säga att han får lägga upp det racket. Har du koll på tiden? 15 kvar! Det är 15 sekunder kvar! 15 kvar! Nio stycken på 45 sekunder. Han är bara gammal, han är inte så bra. Nej. Så missuppfattar. Men 29, Anders gjorde bara 3 med typ. Ja, han ska ändå föreställa vara Sveriges starkaste man under han och ska upp i stor klassen där. Det är... Nej. Jättetveksam. Vad gör han det? Nu när man ändå är inne i det här lyftarspåret så sa vi kör även bänken. Jag gjorde bara 30 stycken här sist. Så jag tror jag kan slå ganska lätt det också. Så jag bara försöker förbättra de siffrorna lite. Yes! Jävla blir studskalas. Rör! Femton sekunder. Nej. 25. 30. 40. Fan, vad tungt. 45. Kom igen nu. 1 minut. Hur många blev det? Det var ju sämre förra gången. 29 stycken som fick Superdan komma till undsättning och rädda mig. Annars hade jag kvar där ikväll, tror jag. Jag var tröttare i triceps än vad man tror, än vad jag trodde.
inte brösten, för jag studsar bara i botten och sen låser jag bara ut och det, när man går i räcken där, då blir man trött fort. Så nästan förbättring, men det var absolut inte det. Och det var egentligen det vi skulle köra idag, det var lite annorlunda pass, men jag jävligt i trivsel när jag körde bänk igår. Upp. Jag tror vi lärde mäta biceps här. Det är dags för denna nu. Det är dags. Vi ska få framåt där. Se om vi får någon fokus här också. Vad mäter vi? Nu ska vi se, jag filmar inte ens där du är. Vi spänner åt det. Den är över 60 nu! Ja, men det. Det var inte dåligt. Det var kul. Ska vi gå på pump nästa vecka i biceps också då? 7 januari. Det var dagen. Då armen var 60 cm. Ja, var det inte roligt. Jag behövde väga 170 kilo. För att få. Men lite coolt. Så, nu är jag nöjd för idag. Jävlar, så spännande. Ta den bra här då.